Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Alltså jag har försökt gå upp nu ett ganska bra tag. Men Siri har legat på mig och inte velat gå upp. Jag ska bara smörja in mig med lite SPF. För att jag ska gå ut på en promenad sen efter jag ätit frukost. Sen när jag kommer hem så ska jag duscha. Så jag vill inte göra hela hudvårdsrutinen. För sen tvätta av den och behöva göra den igen. Så jag kör bara på SPF. Jag ser ju ingenting utan glasögon. Jag glömde ta på dem. Så det var ju smart. Och jag har ju heller inga linser än. För de har ju inte hunnit sätta i. Så nu går jag runt här och är i princip blind. Det är även ashalt. Jag vet inte varför, men folk här skottar inte. Så att det är jävlar vilken bajs. Men det ligger jättemycket is på trottoaren. Jag har på ramla typ 4 gånger redan. Och jag har inte gått långt. Jag hatar mitt hår. Mitt hår känns som att det är inte en del av mig. Det passar inte in på mig, det passar inte in på min personlighet. Alltså det passar inte in på mitt utseende överhuvudtaget. Ser ut som en jävla pudel. Jag skulle vilja göra någon sån här behandling på håret som liksom permanent gör håret rakt. Men alltså det finns typ inte. Alltså det är typ ingen som gör det. Och heller ingen som liksom gör någonting som så här är hållbart. Jag har ett litet paket från Shein som jag har beställt. Som jag ska visa er. Jag har köpt så här saker som jag liksom, alltså där, jag har velat ha det jättelänge. Jag har haft det i min varukorg i typ ett halvår. Men så har det varit så här bara nej, men jag ska inte köpa det och typ. Alltså det är inte så här, jag handlade för typ 160 kronor tror jag. Så i vanliga fall så så är det liksom inte lönt att köpa för så lite, för att då behöver man betala för frakten. De hade ett erbjudande om fraktfritt, så då passade jag på. Och jag är så glad med mitt lilla paket. Min sån här, alltså den är typ slut, där är bara pyttelite kvar. Så jag tror nog bara jag kommer kunna använda den en gång till om jag klipper upp den och bara tar ut allting. Men jag har faktiskt en ny, för att jag köpte en ny när jag var på GK oss för skitlänge sedan. Okej, kompisar. Nu är det dags att kolla igenom den här lilla påsen med Shein-grejer. Det första jag har köpt, det är 2 förpackningar med lösögonfransar. Jag har ju börjat använda lösögonfransar igen för att jag tycker att det blir finast när jag sminkar mig. Och jag hatar mascara. Nu har jag bara tagit pytte lite, men det blir ändå bara så klumpigt och det ser ut som att man har mascara. Och jag tycker inte om hur det ser ut. Jag har försökt nu i flera år att inte använda lösögonfransar och använda mascara. Men jag tycker inte om hur det ser ut. Så jag har helt enkelt insett att jag får gå tillbaka till mina lösögonfransar. För att det är det jag tycker är finast. Jag trodde de här skulle vara lite mindre dramatiska. För de ser ut som det är på hemsidan. Men jag tror att det blir bra ändå. De ser ju faktiskt väldigt fina ut. Jag köpte en sak som jag har behövt jättelänge. Det här är en sån här man har te i. De har inte haft te här. Utan de har haft olika kryddor och grejer. Men jag älskar mina te som är lösviktste. Men jag hatar den här tesilen jag har. För att
Oavsett hur man gör så hamnar det alltid te på sidan och så går den inte att stänga ordentligt och så kommer det ut såna här små bitar som man sen får i halsen när man dricker. Så nu har jag köpt en sån här. Vi har ännu en hushållsgrej. Det här är en vitlökspress. Man bara lägger vitlöken och sen så kör man den över och så pressar den sönder vitlöken. Skitbra och skitsmidigt. För vitlökspressar är jättejobbiga för det går typ aldrig för dem rena. De är jobbiga att använda. Så den här verkar väldigt smidig. Så jag har haft den här i min kundkorg jättelänge och velat ha en. Sen så köpte jag faktiskt smycke. Alltså jag vill så gärna ha örhänge från Edblad. Alltså jag tycker de har så fina örhänge. Och de har en lite sån här unik design typ. Men det är ändå väldigt simpelt och typ elegant. Alltså jag vill ha flera olika modeller från deras örhängen. Och liksom Edblad är inte så här, det är inte ett jättedyrt märke. De örhängena som jag har kollat på, de kostar typ mellan 200 och 400 kronor. Och det är liksom inte jättedyrt för smycken, men det är dyrt för mig just nu. Så det som passade min ekonomi just nu var de här örhängena. Jag tror det här paketet kostade typ 10-15 kronor för alla de här örhängena. Och liksom de ser fina ut och det är guldörhänge jag har velat ha jättelänge nu. För att jag tycker att så här örhängen bara gör så himla mycket, bara man tar på dem. Nu ska jag ta på dem bara för det. De här minsta sätter på. Alltså bara de små. Det gör så mycket. Det gör liksom genast att jag ser lite mer uppklädd ut. Och lite mer som att jag har typ tänkt på vad jag har på mig. Men egentligen så har jag inte det. Alltså det gör så mycket med ett par stilrena och fina örhängen. Som sagt, jag har velat ha från Edblad hur länge som helst. Men det fick bli de här så länge. Fram tills jag kan köpa de som jag faktiskt vill ha. Varför dödar du Rudolf? Hon tar ihjäl Rudolf. Nej, men om man tänker så här, alltså smyckena från Shein och typ smycken du köper på H&M, Gina Tricot, Lindex, Kappahl, alltså alla de här affärerna. Samma skit, alltså det är faktiskt det. Då kanske de här kostar typ 100 kronor. Köper de på Shein så kostar de 15, alltså. Och liksom, de är gjorda på typ samma ställe, de är lika dåliga oavsett var du köper dem. Så ur ett konsumentperspektiv så köpte de på Shein för att du själv ska kunna spara pengar liksom. Så jag köpte en sak som jag har velat ha skitlänge, det är såna här väckar. För att jag gör så här att min typ doftljus och andra doft som jag har haft i eller så här glasburkar, jag sparar dem och så ska jag ta ur det sista som är kvar och så tänkte jag sätta dit en sån här och sen varenda gång jag använder stearinljus, såna här höga. Jag sparar alltid den lilla biten som blir kvar. Så det jag tänkte göra är att jag tänker att jag har ganska många sådana små bitar nu. Det är att jag ska smälta dem och hälla i de gamla behållarna som jag har och så då använda vekar. Sen här är en sak som jag också har velat testa skitlänge. Det är sån här tårborttagningsgrej. Det var två stycken i förpackningen. Jag har redan tagit ut den andra och använt den i badrummet. Men man tar den på ansiktet så här och så rullar man den och så drar den ut håren. Men jag har ju ett jättehårigt ansikte. Alltså jag har skägg. Och jag tycker det är jobbigt att behöva raka ansiktet typ så här varje dag. För att jag får mycket problem med utslag för att min hud är så himla känslig. Jag kan absolut inte vaxa, då får jag fullt med utslag och blir jätteirriterad i huden. Så ja, jag försöker bara så här hitta ett bra sätt att försöka ta bort mitt skick. Sen det sista jag har köpt. Det är faktiskt en sminkprodukt. Det är sån här som gör fake fräknar. Man kan göra fräknar med andra produkter, men jag tycker typ inte det blir bra. Och jag tycker det är fint att göra fräknar för att då tycker jag att basen ser lite mer naturlig ut. Man lurar liksom ögat lite så här när det syns saker som hade syns om man inte har smink på sig, så ser det ut som att det inte är smink. Och detta är ju från deras egna sminkmärke She Glam. Okej, jag tänker att vi kan ju testa.
Jag hittar dit förräknar där jag vet att jag liksom får förräknar om jag skulle sola. Nej. Och så går jag bara över så här med fingret. Men alltså jag tyckte det ser ändå bra ut. Det ser liksom inte typ fake ut. Så den tror jag faktiskt att jag kommer ha mycket användning för. Det var faktiskt alla grejer som jag beställde på Shein. Jag är så glad för allting jag har köpt. Jag är så taggad på att prova den här te-grejen. Och även den här vitlökspressen. Ska bli kul att prova och se om det funkar bra eller inte. Det är typ det rota som har gjort. Vad gör du? Nej! Sluta äta på mig! Kommer du dra oss under väggen? Selma! Du får inte bita i väggen sen. Run! Det är inte bus! Jag är arg på dig! Selma, inte arg på dig. Ska jag släppa ut dig lilla monstret? Se till han att köpa tjagensäkra pushar och sånt. Jo! Vi brukar försöka släppa ut den här lilla varelsen här en gång om dagen. För nu är det så kallt så vi kan inte ha det öppet. Men hon tycker ju det är skitkul att springa här fram och tillbaka. Selma är inte lika intresserad. Eller hur? Nej. Du sover hellre. Jag ska chilla och kolla TikTok. Nej, tack. Jag spelar mycket hellre skit i skass. Kom då. Ska du ta den? Ge den. Duktig. Siri är jättebusig. Vi har lekt en massa. Jag har kastat runt den här leksaken som hon älskar. Det är så här en morot och en tomat och så är det kattmynta i. Så de blir helt galna. Särskilt Siri, hon älskar att leka. Dem. Och hon är jätteduktig på att fånga grejer. Om man kastar saker i luften så fångar hon det med tassarna. Kolla nu här. Nu har jag använt den här tepåsen. Eller tesilen. Så mycket bättre än den förra. Sebbe har haft ont i sin axel och typ sin nacke. Alltså så här jätte ont. Typ han har inte kunnat röra sig. Men jag har såhär fått bära allting. Har fått köra bilen för det har han inte kunnat göra. Fått medicinera honom. Men det verkar vara bättre nu. Det håller på att gå bort. Så det är tur att han inte har fortsatt ha ont. Alltså så ont som jag hade när jag hade ont i ryggen. För då var jag liksom, alltså jag kunde inte göra någonting. Alltså jag kunde inte röra mig. Jag var helt, alltså jag var ju typ sängliggande i 2 veckor och kunde inte röra mig för att jag hade så ont. Och det är verkligen skitjobbigt. Och det är skitjobbigt för den andra som liksom måste göra allting åt en. Alltså jag kunde ju knappt ens gå in på toaletten själv. Så det är skönt att det inte var så allvarligt. Tycker på att man börjar bli gammal. Man börjar få ont i ryggen och sånt skit. Alltså jag måste byta tröja. Denna sticks jättemycket. Alltså jag har inga sköna kläder. Jag skulle vilja ha typ så här någon skön hoodie eller så. Men alltså, nej. Detta är Sebbes gamla jobb kofta. Alltså shit. Jag är torktumlad i denna. Den är typ så här 5 storlekar mindre nu. Den har krympt som fan. Alltså den var ändå stor på mig. Förra gången jag hade den på mig. Jävlar vad den har krympt. Alltså förlåt men jag är, alltså jag är så trött. Men alltså min energi, alltså de senaste dagarna, jag har varit så trött konstant. Mer än vanligt. Har ingen motivation till någonting. Ja.
Det är en dålig period. Sebbe skulle spela lite tid. Sen så ska vi göra någonting tillsammans. Jag vet inte vad. Vi får se vad det blir. Och vi behöver typ snart börja göra middag. Och alltså jag orkar inte. Jag ska filma när jag kramar där. Okej. Jag fick filma det. I love you. Vi behöver ett litet äventyr. Så vi ska... Först ska vi bära ner julgrejerna, för det har vi inte gjort. Hon stod här typ hela december. Och så ska vi åka till en godisaffär som har så här skitmycket godis. Och så ska vi köpa lite godis. Tulla, där är så här. Kan man få en sån här gubbe? Vad säger du då? Då kan man hänga i urgarna ju. Mm. Hur blåser man det? Fast hade vi inte kunnat göra för då sen matstoppen. Ja, vad är det? Vi köpte jättemycket godis. Ja, det, det blir lite för mycket. Så nu har vi godis till typ 3 månader. När vi äter upp det här så kommer vi inte äta godis till 3 månader i alla fall. Vi gillar inte ens godis. Jag gillar godis, men det är inte så att man kanske äter 1 kilo godis på en kväll, utan det är så här några bitar. Vad tycker ni om min frisyr? Det är bara varmt mat. Alltså jag är hungrig, men jag vill inte äta. Jag mår typ illa och inte alls sugen. De här byxorna. Mjukisbyxor. Här är inga fickor, jag blir galen. Och sen har jag inga fickor i tröja, så jag har ingenstans att lägga min mobil. Idiotiska byxor, jag får se dit fickor. Okej, det är dumt att inte äta, så jag ska... Jag håller på att steka 2 ägg. Jag har tagit lite kimchi för att det tycker jag är gott. Jag ska rosta en macka till och ha. Så fort jag går in i köket så tror de liksom att de ska få godis. Bara för att det har hänt typ en gång. Ska ni få godis då? Att jävlar. Ni får bara en. Bara en bit. Varsågod. Varsågod. Så här har vi lite vad jag slängde ihop. Jag har sett vad lite. Men aldrig hela filmen. Den kommer nu vara svår, va? Det är dags för hudvård. Du vill ta oss någonstans? Jo, jag är mest stark. Ta ut, jag tar 2. Jag tar 3. Tror du att det är? Jag tror jag. Kanske väl är den här. Va? Japp. Jag behöver ta min sån här. Vad skriver du? Jag sa att jag har gjort fel. Trokus. Trackers. Ja. Vad är det, trackers, va? Olika grejer. Jag har gjort fel med dagarna, så jag nu. Som måndag fredag. Ja, så här. Jag har jättemycket tandvärk. Det är därför jag är på ganska dåligt humör. Det är mina visdomständer. Det händer lite då och då. När de växer väldigt långsamt. Så när de växer så får jag ont. Jag tror det är här jag har ont. Men det är liksom så här. Det gör ju inte liksom bara ont i tanden. Utan det sprider sig i hela ansiktet. Så att det typ känns som att jag har migrän. Jag har haft ont nu i några dagar. Men idag gör det faktiskt extra ont. Det är sån asjobbig smärta. För det är liksom så här. Det gör asunt och så är det hela tiden. Det slutar liksom inte. Klockan är inte ens 7. Men jag har krypit ner här. Lite nu i alla fall. Nu mår jag lite bättre när
värktabletten har kickat in. Jag fattar inte varför jag inte har tagit det innan, men så är det alltid. Siri har tagit Sebbes stol. Hon älskar att ligga den. Så Sebbe har fått ta min stol. Så att hon ska kunna ligga kvar. Eller hur? Hej busen. Hej Siri busen. Hon är så söt. Hon älskar den stolen. Vi får köpa en sån stol till Siri. Då får du vänta tills vi blir rika, Siri. Ja, hon kommer ändå vilja lägga i min stol. Ja, men då kan du ta den nya. Ja, tant. Hon har ändå spytt på den en gång, så hon har ju så märkt sitt revir. Oh, vad trött. Jag ska... Oh, gud. Jag ska gå in på toaletten. Nu när jag har lite mer energi till att göra saker och jag inte har... Och så ont i hela huvudet. Så ska jag exfoliera lite. Jag ska nämligen ta lite exfoliering. Jag tar lite på läpparna. Och sen så tar jag på mina nagelband. Hoppar över det fingret jag har skurit mig i. För att det gör lite ont. Jag har jättetorra läppar ju. Och det hjälper faktiskt att hålla dem mindre torra. Nu kör vi lite vaselin. Runt hela munnen. Så ska jag smörja in mina händer sen. Lite innan jag ska sova och använda handskar och allt skit jag håller på att syssla med. Igår smörjade in händerna med vaselin också, så de blev jättelena, verkligen. Alltså det är att jag har haft tandvärk, att jag har varit så trött och så här. För nu mår jag mycket bättre. Alltså jag vill äta någonting, men jag mår illa. Mår illa? Ja. Så på fingrarna i halsen då? Nej. Vadå? Nej, jag vill inte kräka. Jag har gjort mig en kopp chai latte. Alltså sån här fin chai latte. Med Espresso House egna pulver. Alltså det är så gott, jag kan inte ens beskriva det. Jag filmar inte när jag gjorde det, för alltså vårt kök är så starkt just nu där. Det är inte ens någon plats till att ställa grejer. Det är ingen av oss som har orkat ta tag i det. Vi får nog ta och göra det imorgon. Vi måste gå och slänga sopor också. Jag tror faktiskt det får bli avslutet för idag. Ursäkta för en tråkig och dyster. Men så är det ibland. Man kan inte ha roligt varje dag. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen ändå. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi imorgon igen. Hejdå. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep.